Let's see what they have. They have Jax, Ekaterina, that's gonna go maid, I think. Warwick, Syra. Oh, they're my three. They're three mids. Mid lane. Mid. Not lane, mid. Oh, I can't pass that. Oh, that's my Geralt. On the tail deck. Oh, Ezreal. Scar and I are free to play. I think a shop on. I need to free to play. Ja, det är en på 100. Men kom efter Jax på 100. Akali på 100. 32 i ping. Sixen som på 100. Seven som på 100. Now everyone has 100. Yeah. Let's get the blue first. Are you new to a Kali or the game? Here's the blue gun spawn at 2 minutes, I think. Let's check around and then. Here's that. There's a Kali. There's six. And there's a Geralt. Jag kommer att bli lite mer sån finska. Jag brukar på det engelska. Det är så skönast. Och det här är Jax och Ezreal. Come on. Åh, så kan det igen bli fint. Skådan. Jag brukar vara ganska tyst när jag kör. Så jag kommer att vara tyst för det mesta, tror jag. Där, blå! Hej, blå! Smite. Kom igen. Så är man klar med den. Level. Den. Shield. Ta vargarna. Kolla hur det går för Kali. Det är ganska bra. Fan inte dött den. Så tar vi den här vargen. Så. Åh. Good job, Garen. Jag brukar få double kill. Det fick jag förra grejen. Tar de här så kommer man att få level 3. För det tror jag. Nej, jo, det kommer man att få level 3. Jopp. Oh, Ezreal är min. Han är bara level 1. Ezreal, jag kommer ganka dig nu. Allvar, är han dum? Han gick bara på sådär. Visst, han dog. Hade du någon?
därför jag har fått den sist. My steam is ready. I miss my god. Så, ska ta den. Och Jax också level 3. Jag har spelat väl lite efter början, tror jag. Jag vet inte. Kanske inte början, men det är i alla fall någon gång sedan lite efter. De andra tar ju minions och sånt. Mid brukar alltid vara först, för de brukar ta alla minions själva. Åh, det var en borta. Ja, Jax level 3. Jag ska nog vara level, tror jag han ska vara level 4. Fyra. Ja. Nu är Jax också level 4. Okej, jag kan alla inne gå upp på här. Jag kommer bakifrån. Speed! Så jag ska bara ta Ezreal. Senare kommer han vara fett jobbig. Sin ultismålar hela plan. Bra, fick bort dem. Ezreal, kom tillbaka! Jag tror han är lite ny. Nej. Bra, Kalle. Tillbaka in i skogen. Lite moment beef får jag av den här. Den här då. Mana, det är alltid problemet i början. Om inte har någon mana. Därför jag kör Kennen. För han har bara energy, ingen mana. Bra, han fortfarande på turken. Turretten. Och level 5. Ja, ah, nu är jag på. Bra, Kali. När smär Kali gör det så att hon blir osynlig, som man kan se, och att motståndare... Sen är motståndare kan se dem, och att motståndare blir slåade. Jag kan också en ny tree. Så att de fässar så här. Kali! Jag kan inte ta båda själv. Kom igen, Jax. Min sån där slowar. Det kan hjälpa mig om jag försöker fly. Jag älskar min sköld. Oh yes. Good job. What about you? Oh, jag ska få mer attack speed och liv och armor. Jag kan lägga på den här. Försöker få turret om så mycket skada. Okay. Attackera. Bra. På! Åh, oh, där är Jax. Jag är död. Ingen idé att försöka flasha ändå. Kommer ändå hoppa på mig. Åh, oh, ska flasha. Ah. Kalle dog också.
Spirit of the Ancient Golem. Bra. The Health Pots. Health. Akadi Locker. Tried so hard and came so far, but in the end, it doesn't even matter. Da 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 da. Oh, how should we get armor? Yeah, what should I have? Tried so hard, I came so far. Kommer jag fånga in Jax då? Det är min ulti. Jag kan dra någon enemy champion. Ja, jag kommer 35 sekunder. Vad jag vill. Ja, det är för långt ut. Nu kommer Jax bara komma. Nu! Nej! Oh! Han slösade sin flash. För att inte min ulti gick på. Gotcha. Du är fast. Data säger. Bra. Jag brukar vara mest assister. Fast när jag körde... Idag i alla fall när jag kört. Jag har typ kört 4 matcher idag. Då brukar jag få... jag små kills. Förra matchen fick jag 13. 13, 5, 6 tror jag. Matchen det fick jag 11. Har inte sett någon flash? Jo, han har ju flash. Alla lag har flash. Men jag har smite för jag är jungler. Akala är också jungler lite. Hon kan funka som jungler. Ah. Oh, don't worry. Kan bli så bra. Han kan stanna med sin jungla. Tack. Nu är du Jax. Om jag skulle komma bakifrån skulle han inte kunna ta mig. Sådär ja. Ah. Det är så han kan ta mig. Men ska se om han verkligen kan det då. Nej. Tog han. Åh, där är katta. Katta. Hello, katta. Hello. Åh, katta är så död. Bra. Job. Bra, Kalli. Jag bryr mig inte om jag får assist någon sån där längre. Jag ska vara med den då. Bra. Ska man fast speeda upp lite. Ah, där kommer Jax. Jag kan inte gå på Jax, så kommer jag dö. Även jag har mer liv, men han har mycket bättre skills som jag tack och stannar. Och jag ändrar det. Och så har jag att dö en Nina Tabby. Healthpots. Jag kommer gå och jungla lite. Jag börjar här nere fast blå. Eller blå. Gåligt. Jag axlar ändå inget hot, men ändå bara där. Oh, jag tror Kalle kan ta honom och ta honom med överraskning. Och bra cell. Garen dör bara. Jag hamnar triggad. Ezreal är ännu sämre. Och där är Six. Åh, där är Warwick. Åh, vänta, jag kommer. Du behöver hjälp, Fuck. Flasha. Fan. Jag är så dålig på det här med flash. Okej. Kom bakifrån då.
satsa. Borte. Borte. Double kill. Okej, okay, Akali, kom med. Nej. Åh, jag ska... Jag tar vändsjuka Akali. Men inte han redan bejat. Nej, han är redan stuckat tillbaka. Just det, jag kan inte ha här. Även om det är blå har jag redan så får jag en XP. Hänga. Bra minion. Och en fördel med att tänka är att när man har kommit längre in och fått mer HP och armor, då skadar man inte lika mycket så man kan ta mer skada. Kan jag ta någon? Jag väntar lite så jag får helt... Bra, jag får en mana. Han är så snabb också. Och bra, jag är Kali. Så, kör! Tjena Jax! Ulti! Det är där jag älskar min ulti. Jag kan leda dem rakt in i en slag. Jag skäms. Oh, that's real. That's real. På! Jag hatar honom. Bra. Och så, that's real. Ah, jag dog. Åh, fick triple. Ah, good job. Nice, 2100 nu. Det här tänker jag inte köpa. Ska den här? Men är ganska viktigt. För mig. När jag ändå kör jag Skarner. Han behöver sin mana för att vara bra. Annars så suger jag. Jag kanske inte suger, men han är inte så bra. Han kan liksom fånga in. Jag sitter till sköld. Och där brukar han ta sist. För han är inte så bra. Och så kan han ju slå och allt sånt. Åh, hej Ezreal. Han flashar. Så onödigt att flasha. Ska han inte komma till en range? För att kunna fånga in honom. Ska jag nu inte döda honom? Tror jag. Ja, han kunde bara flasha då. Då skulle jag som använt min. Okej. Där ser jag. Det tycker jag förstör. Förstört. Tillbaka. Mid Garen. Garen. Okej, där går hon Katarina. Akali då. Vi behöver en. Behöver någon som hjälper. Åh! Nej, det är för långt bort. Jag ska inte kunna ta in någon. Henne i turten. Var jag Chaco? Nej. Ja, bra. Bra, Garen. Där är de. Har jag någon? Åh! Oh! Jag trycker på fel knapp. Jag ska ut min ulti istället. Kom tillbaka.
Och då är död. Jag går dit. Och där är Akani. Akani! Bra. Vi måste få Akani. Okej, där kom han. Tillbaka! Spring bara. Han kan bli så himla snabb. Det är sjukt hur snabb han kan bli. Tillbaka, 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 tillbaka. Nej, begaren. Vi kan göra 60. Åh, det är Zero Jack. Åh, Jack dör. This world is so strange. This world is so strange. I miss my guide. Den här gubben kommer från... Inte från samma rift, men från... Den andra mappen när man kör... Crystal Scar. Ja, de har han. Okej, vi behöver hjälp här. Nej. Det var det jag menar. För jag kan inte dra på de här tre. Åh, där är de. Bra, de där. Nu! Kör, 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 kör! Ja. Nej. Vi går efter de här då. Jag är sur. Nej, jag gick. Åh, just det, Jax. Han överlevde ju. Där ju. Nej, jag kommer inte möta dem. Och jag hatar dem där. Got you, Jax! Så död. Det är ungefär som Blitzcrank, för sen kan ta ut den till honom. Okej, tillbaka. Shit, det där var en annan sulti. Kom där, kom där, kom där. Jag kan ta Fathers Rail! Nej, så nära! Bra Sigs. Ska jag ta... Frozen Heart? Nej, jag behöver inte mana. Jag behöver mer. Jag har inte så mycket... Så mycket armor. Som hos mig, Sigs. Jag ska köpa den till mig. Okej, jag måste skriva så mycket. Nej! Garens! Oh, jag tror han tryckte fel. He missed click. Okej, akt. Tur att jag ska snacka igen. Men jag ska bra om han lite liv. Så sur och blir så himla fitad. Yes. Jag kan inte gå när man säger... Oops. Okej, Garen, du ska hem. Bättre om 4-5 där. Jag behöver bara min igen. Bra. Bra en björn. Nej, jag ska köpa något. The crystal scar is... Ah, crystal scar kommer från. Ah, han är där. Eller... Oj! Kedjeslag där. Jag satsar på Sura. Hon som är jobbigast.
Oh, that's real. Kom igen. Okej, inte så smart av mig. Varför flashar jag för? Jag har i alla fall 3 av dem. Vilken snygg XP alls. Ganska bra för oss här. Fast om Garen. Nej, tänk om Garen ska vara med. Jag tror han ska... Garen får komma mot Gap, det är bra. Med ju allting. För de kills och turret. Och bra, de har inte Katarina där. Eller Ezreal. De är bara 3. Fast de är ändå 3 minja. Nej, jag kan aldrig. Han är död. Inte smart med mig. Fy far var inte smart med mig. Fy far, jag är död. Så dåligt. Det är som Katrina. Sarah, ja, ska jag ta i hela vårt lag. Ja, nu leder de. Okej, ta bort de här. Så. Får man XP då? Måste föra oss. Nej, fel. Ah, men så igen. Okej, där är så. Åh, han kommer dra in oss i dem. Här kommer de. Jag försöker fastanna. Jack ska dö! Nej, jag såg Katarina och så fixade... Åh, spring bara. Men inte ens säker med, ja. Vi kan inte attackera honom, det är bara typ 4 minuter. Six är ju död. Vi ska se hur snabbt han så mycket att attack speed. Ja, där kommer Ezreals ulti.
Jag tror man håller sig i rörelse för att inte man ska kunna. Vad ska jag göra med min ultis? Bara ha längre range. Så här kommer det. Men Nürnberg, den är asbra så. Okej. Fy far. 6, 6, 6. Vad gör alla? Oh shit. Alla i busken. Ja, de hittar oss. Nej, Garen, Garen, Garen! Vi förlorade den här. Ja. Sex var inte ens med. Even you six, I think. Jag tror jag fanns med nu. Det var som de var fem, vi var tre. Men det är Israel som dock bete. Så följer vi efter för att försöka få en enkel kill. Kommer av andra. Jag tror att vi ska göra det. Nej, Akali. Akali, kom tillbaka, Akali. Akali gick också igen bra. Men det är ändå inte så stor nytta. Vi kan ta blå. Blå. Okej, vi leder ju turrets. De leder. Åh, det är lika i kills. Okej. Okej, där är Warwick. Man kommer bakifrån här. Bra. Och så stannar vi. Akali! Åh, där är jag död. Tillbaka. Spring! Åh, jag ska ha min ulti så jag kan inte vinna honom. Okej, det ska inte funka just nu. Ja, där kommer jag att köra sig ulti. Sed, sed, tillbaka sed, tillbaka sed, tillbaka sed. Ja, det måste vara fullt liv också. Jag förstår inte vad de gör. Kind of tie. Okej, gå inte efter. Gå inte efter Ezreal. Ja, det var det där. Ska den där blomma någon gång? Nej. Ja. Därför man inte ska gå... Jaha, där går vi.
Åh nej, gå inte efter, gå inte efter, gå inte efter, gå inte efter. Okej, bra. Ingen får vara ensam. De går. Och där är Kali. Hon då. Det har jag gjort. Kom inte så långt med det. Nej, kan man få några minions dit ner? Då kan jag försöka ta den. Jag går dit. Botten min. Snälla, möt ingen motståndare. Please. Då kan vi ändå få guld så allihopa också kan man få XP. Bra, Garmin. Be careful. True minions spånar varje 30 sekunder. Akta dig, Garmin. Okej, okay, var inte för långt för att komma jag. Ja, där kommer de. Åh, den där turtlen tar en snygga ting. Alla får 150. Jag tror att alla får 150. Go, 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 go. Den här var mer liv. Nej, jag har också inte. Jag ser inte mig. Ja, oh, där kom hon. Shit, jag är död. Ingen idé så kan jag flash. Akta dig, Gavin. Jag kan inte ta det så väl. Gavin, tillbaka bara. Alla tillbaks. Steady, död. Åh, oh, Six fick nästan. Tillbaka Six! Ja, då var det jag menar. Åh, det går så dåligt. Jag tänker stanna här. Om det ska gå länge ska jag vara död åt mig själv. Nu är den... Nu kan man liksom inte dra runt honom vid sin turret. Längre där, för man har så mycket liv. Åh, inte hjälp. Jag var så nära. Ta de här så jag vart dem. Det är bara vad vi köper och hur man spelar som skillnad. Och hur man använder gubben. Min gubbe är med support. Det är först 20 assister. Ja, ser du här 26. Garen, gå inte längre, gå inte längre, gå inte längre. Ja, då kommer lyckas ta honom. Jo. Där kommer double killen. Ah, sorry. Typ. Six next switch there for the bonus matches. That took me a little bit.
Jag håller den borta här. Inte gå för långt ut. Nej, jag skulle ha tagit den tidigare. Det var länge sedan jag körde 6, så jag vet inte. Det är nu level 18, som vad som helst kan hända. Alla level 18. Fy faro! 6, 6, 6. Kom hit 6. Akali, snälla. Åh, jag måste vara i fullt liv. De är ju i fullt liv. Okej, det här var inte så smart. Ha honom. Ta honom. Bra. Efter jag fick äta bort det. Har de en pen från det slag? Och kanske ska jag kunna ta sig bra. Ja, de isar igen. Helt sjukt. Hej Felix, jag håller på att köra game. Jag spelar in till YouTube. Jag kör Scar nu. Såklart. Ja, förra matchen fick jag 13-3-7 tror jag. Nice. Nu går det nu går dåligt för oss. Han då. Nu går jag 7. Nu är jag 7-9-20. Jag har inte tillräckligt mycket. Jag vet det! Nu spawnar de superminions. Kom igen, sitta. Så var det ett och till för randoms. Oh man. Lucian är inte så jävla bra. Click the browse to store. Friends, 13 stycken. Anstu, oh my. Okej, jag tror jag kommer. Vill du? Åh, jag visste det. Jag slina samlar. Där är allting. Okej, de är alla här. Sad nästan död. Han kommer dö snart. För nu kommer teamfight. Och de äger ut oss på teamfight. Garen, please. Där Jax. På Jax. Någon? The crystal scar is weakening. Kör du domination? Nej, man säger det. Åh, så har man Jax här. Dra runt honom. Åh, han är död. Var min ulta det mindre cooldown? Åh, oh, det är Warwick. Ja, oh, det är rätt så det är slag. Alla de blev 18 för att de är Surreal. Det här kan man köra så roligt. Spis. Ja, oh, jag var med Kali. Yes. Alla bear. Vänta på Garen. Där Ranger in Omen. Kan jag få lite headbots? Vilka nu? Jag har 284 armor och nästan 4000 health.
Vi ska köpa en gubbe. Åh, oh, vi har spelat, han flashade rätt in oss. Jag tror jag flashade rätt in i oss. Ulti, nej, missar ulti, vad säger du då? Åh, jag hatar så ulti. Missar du? Åh, Snake Six. Hans ulti tog igen. De har haft så här utom range. Min ulti. Push them in. Okej, jag måste hjälpa Kali, Okej, Kali är asbra. Då är det att köra som minions. Ja. Felix. Det är slut. Ja, jag ska. Okej, det är Jax. Jax, vill komma hit? Jag got the party for you, Jax. Your party's right here. Vänta. Vänta lite. Ska jag köpa Diana? Ta Jax, ut med Jax. Massa men dör då Jax! Kan inte vara Jax? Äntligen dör han. Graves, Scorn of Thailand, Xerath, Jorvik, Orianna, Caitlyn, Flander, Kappa. På turreten är allt jag vill vara. På turreten. Serious? Kennen, Akali, Vlad. Fighter eller tank. Nästan full bild har jag. Akta dig. Kom igen. Ser det så bra. Tank. Watchman. Cold. Matchen går på 47 minuter nu. Kom inte så lång tid att vända upp det. It's 250. Kommer bara 30 sekunder kvar. Så nära 4000 HP totalt. Behöver fucken till. Typ på. Fokusa syra. Hon som jobbar. Bra. Fick det och lätt och bra att vi tog den. Okej, där syra. Nej, nej. Var är Syra? Okej, nu gör jag misstag här. Försöker gå på dem. Då hade jag alla mina champs. Ash. Is, Garen, Kog, Malph, Master, Miss Fortune, Nunu, Poopy, Sion, Sivir, Teemo, Tristana, Tindamere, Twist Fate, Odir, Xin Shao. Vi är fortfarande här kvar i samtidigt. Åh nej, så bra Kali. Just det, förra matchen blev Legendary. Awesome. Det var 7 kills i rad. Ja, tror du. Yes, jag har 4000 HP. 4011. Första gången jag får full bild. Är det? Ja.
we know. Crimson sweep. Syndra 2. Fett bra att jag spelade in just det här då. Men de hör ju dig ju, eller hur? Va? De hör ju dig. Jag pratar? Ja. Ja. Och just det, de kanske inte har hört själva spelet. Fan. Jag brukar alltid hålla på till 45. Ja, Syra. Åh, här kommer du Syra, du är så himla kört. Åh, du har hourglass. Så. Aj. Tillbaka, tillbaka, Six. Six, tillbaka. Åh, nice. Vi får extra boost. 40% movement speed i 3 sekunder. Hur vet ni det? Men det är en item jag har som gör det. Kom igen. Fett bra, jag har mycket liv. Åh, oh, vad nice. Åh, du ska sätta det här, Felix. Nu har pepprat på mig, jag hann då. Okej, vi är isade nu. Push, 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 push. Okej, 11 sekunder. Sen kommer Syra. Ta turten, ta turten, ta turten, ta turten. Bra, tillbaka, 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 tillbaka. Åh! Oh, värsta graveyard här. Felix pratat med sina föräldrar. Just det, jag har köpt inget. I miss my kind. Jag vet inte snabbt alla var hon. Åh, när jag köper rum så kommer jag få ännu mer. Åh, det är så strange. Jag hann inte komma i första. Come on. I want to be. Okej, mig då. Här är jag, här är jag, här är jag, här är jag. Kan jag confuse eller? Sjukt. Okej, vi har förlorat. GG. Vad fett bra fight. Jag tror alla har fått till full guld. Garen, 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 garen. Garen, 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 Garen är död. Åh, nu blir det revive. Kom igen, fyra sekunder, fyra sekunder, fyra sekunder, fyra sekunder, fyra sekunder. Fyra sekunder, där!
Kör, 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 kör. Kör! Ezreal, hur fick han den burken? Okej, bara push, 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 push. Kör, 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 kör. Åh, en assist där! Kör, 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 kör. Och bra, vi har 30 sekunder kvar. Vi kan bara köra på. Åh, där kommer Jets. Aha! Slösa min ulti på det där. Okej, dags att gå tillbaka. Sexan! Ah, no, de vill tillbaka, tillbaka. Karen. Tillbaka, grabbar, ni kommer dö. Tillbaka nu, tillbaka, tillbaka. Vänna, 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 vänna. Så. This world is so strange. Ah, trycker på fel knapp. Såg Syra! Kali. Där kom Ezreal. Ezreal, du kommer hit. Okej, Jax är också död nu. Åh, bra, Kali. Bara pusha, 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 pusha. Åh, vi har 70 sekunder på oss. Kör, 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 kör. Jag bryr mig inte om jag dör, bara kör! Åh, fy fan vad jämnt det här är! Åh, bra! Åh, Isa! Isa, Isa, Isa!
Alltså, vi har inga minions här uppe. Ja, men det var tror jag. Ingen bryr sig om det, Israel. Timme. Jag hade stört en massa över en timme. Okej, fy faro. Jag tror faktiskt de kommer vinna nu. Jag kan. Jag vet inte hur psykiskt jag kan detonera den själv. Kom igen. Vi har fattat och sänt en av deras turret. De går inte tillbaka. Bra! Kör. Så får vi sex. Kör. Pusha. Ta honom. Han är så död. Kör. Okej, 30 sekunder. Det är asmycket i LOL-världen. Bra. Fick lite ignite på mig. På Syndra. Tillbaka, gang. Jag tycker det är BM. Ja, bra. Gather here, reborn. Ah, nu har jag ingen kommer. Like, fuck him. I'll get the order. Nej, jag kan inte det, men jag vet som att alla ska gå i en grupp. Bra, Garen. Åh, var är Kali? Tillbaka. Garen. Vi kan inte ta Syra. Jag tycker fan, vi kan... Åh, Israel. Så himla död. Åh, jag är borta nu. Stackaren. Åh, här Jax, jag får hitta någon. Ja, han är där. Men kan du dö? Vilken lifestyle har han?
kanske var bättre än Tarnas än mig. Garish. Okej, det är bara tillbaka. Vi kan få bort en turret. Ja, oh, men benen skakar. Ja, oh, vad de är Baron. Ja, oh, de tog Baron. Eller? Nej, jag vet inte. This world is so strange. Massa... Ah, just det, sen tog jag. Åh, det är så roligt! Ni kan ta Katarina och ni tar henne. Okej, han tog Hourglass. Åh, förutom hon gör... Nej, Katarina dör. Jo! Åh, men Garen tog inte. Jag skyddade Garen. Jag behövde inte, men... Jag ville bara säga det. Du kommer med mig. Okej, Syra tog svinmycket alltså. Nu menar jag verkligen svinmycket. På. Bra. Tillbaka. Jag kommer där, kommer där. Se inte mig. Jag har 4 liv kvar. Bra, Kali. Åh, just det. Jag kan uppgradera mig ninja, Tabis. Okej, bra. Jag behöver den där verkligen. Snabbt. Bra! Fång in! Var det bara Asriel jag fångade? Jag tror jag var sura. Kör! Man snurrar. Gå. Okej, Syra är så död. Hon kan inte avliva. Nej, bra. Bra, vi är satt. Ace. Jag bryr mig inte om jag minns. Bara på. Åh! GG! Fy fan! Vilket bra game!